Vad skulle du önska att din musik får ha för funktion i den här föreställningen? Jag tänker att min musik inte kan vara någonting som är i bakgrunden. Min musik kan liksom inte vara något som bara så här får finnas där lite grann. Så då tänker jag att den ska få vara en röst. Alltså förhoppningsvis Klaras röst, liksom Klara Gullas röst. Jag brukar nästan alltid i och för sig börja med piano. Att jag håller på och typ sitter vid mitt piano eller vid min dator där jag har pianoljud. Liksom, och försöker liksom hitta stämningen i det som jag... Jag bestämmer mig innan för vilken stämning jag är ute efter på något sätt. Vad jag vill förmedla. Och är det, ser det annorlunda ut om du gör musik för teater? Ja, men det gör det ju på något sätt, för att då är det ju... Alltså både att du finns där som en beställare, liksom, snarare än att det är jag som ska så här, hantera min ångest bara. Så finns det en beställare där, och så finns det ju också en... Alltså att det finns ett manus att utgå ifrån och liksom en stämning i det. Så att det blir ju både som att jag då ska så här, försöka förstå den stämningen i manuset och vad du är ute efter, och också försöka få den rätt liksom, i mig. Och jag har lyssnat väldigt mycket på din musik i flera år nu och varit så otroligt imponerad av allt det du gör. Och med Kejsarna Portugalien så kändes det som att det blev som handen i handsket, att jag kände så här, det här är den perfekta artisten att få göra musik till den här föreställningen. Och för mig så är Kejsarna Portugalien en djupt, djupt känslosam historia med mycket känslor i omlopp. Och för mig är din musik också väldigt, väldigt känslosam. Mm. Kan inte du prata lite om din tematik eller vad du är intresserad av? Ja, men jag tänker att jag är, hashtag jag är Selma, för jag tänker ju verkligen också så att jag dras till liksom svärta, till sorg och till kamp typ. Och alltså att jag verkligen har förstått med mig själv att jag dras inte till människor, jag tycker inte om människor som inte har en uppenbar svärta i sig eller någonting sådär, ett mörker. Liksom. Det kan man ju höra på namnet kanske till och med. Och det är väl något som jag så här, både har typ försökt jobba ifrån och tänka att så här, man måste väl kunna få liksom bara göra glatt någon gång, men jag kan liksom inte det. Alltså jag kan inte. Jag försöker skriva typ roliga eller så här, positiva låtar. När jag tänker att jag har skrivit någonting som är glatt, så brukar jag liksom verkligen alltid, alltså så, här, så lyssnar någon och är så här, wow, liksom, vilken sorglig låt. Så, och det är liksom, men jag har verkligen kommit till den punkten att så här, okej, så är det. Och det är någonting mäktigt och någonting bra. Det är min, vad säger man? USP? USP. USP, det är min USP. Svärtan.